Anke halvkjørst, ta det et EM enda spil. Så leis eisne vi EM enda spil noen fyrir og seitja landslige dronjon i fotbollte. FSF Varsby hesa fyrir av fyr, og vi i Zagreb i Kroatia. Og en av de mannen som skal støyla fire, eller som hever støyla fire, vi dere kommer her til, og eisne skal støyla fire til EM enda spilet, til Søringren Tjåkner, Paul F. Johansen. Og Paul, nå det bare tvær dier til den første dysten, og til Venjink. Grammarsen fra hvordan du har det? Det veldig spennende. Og jeg har angått prøvet det før. For før skal fotballt er det fantastisk at man slipper å være med de store landene. Jeg har nesten hva spør jeg, var det godt at det ikke var så øyne lengt tog i fra at du kom vujer ur i lideren til enda spillet bør jeg, så man nesten ikke fikk tog i at du også får ned kom til? Ja, det har kommet man godt sagt, men egentlig det stedende så har man godt kunnet haft det litt langere tog i. Kanskje spilleren er blitt lysen bedre før det. Några av dem är involverade i UEF och HOPON. Kanske att det funnits att lyssna på det runt om här. Men okej, och tacka det som det kommer. Det här blir också spännande. Till det är det i Zagreb nu här i Kroatia. Vad kan du säga om omstövningar och fyrdragningar med avläggande här till? Nej, det är fantastiskt. Och det var ett superhotell. Möten och gåer och omstövningar och vänner är fantastiskt. Väcker ju gott. Man ser man ska inte bruka snöga orsker för att få att dungeon till att bli heter så temperaturen är i vaskan den 80 grader. Så det är super. Kvärt vi är på ingen nu till är Skottland och till är långt om igen. Ja, till är fortsätta och till lastar som går ha just till dessa kappingar som går ha haft för dessa kampanjer som har varit undan och så undan kampanjerna. Så till är det som har varit akkurat styrkjum med det är alla arbetar knallhärst. Och det här var som man säger att du pelar mannen och så stannar du gott av vötnen. Och det ska nog bära oss framåt. Men nu är det ett EM-ändaspel. Här har ditt ägst en uppgave omkringväckna att trycka att spänningsnivået är innanför det här matchet som det kanske ska vara. Nu stannar de arbetarspel den ägande du gjort för först kan landslas fotboll. Ja. Jag hade drömt att det var så gott att tackla det. Viskade det som att här är det fullkomliga avbalanserade om det inte finns uppför dem. Det var det inte, men det ser otroligt gott ut. Men det är öliga och det är spännande att vara det. En avbjörning under akkuratisten mot Skottland är med landa till att vi tar två likbann. Magnus Holm Jakobsen sitter utanför och Teddy Bard och Renator och Eisne. Det är hos Hedjan landslig. Är det akkurat ett sådant landslig som tåler att skifta ut? Alltså, jag har ju en monster. Det kan man säga, och jag testar nog ganska. Jag har ju spelat till Elite Round. Jag var ästa först i dystern som spelade. Han var ästa i Auragraur och Garantenon och Skarvon. Så, ja, jag kommer att vara nog en monster in och testar nog ganska. För att er till alla som steg, för att er vånen mot Skottland är vanligtvis så snackar vi bara om att man ska komma levande för att du, men jag ser det här liksom lite ivligt här något längt. Ja. Alltså jag vill säga fokus till det är fantastiskt. Och ja, man vill säga, som man säger långt, att nu har vi varit AGI och samman och tjej i Lottar. Och tar tossar man om man får mål, men nu har jag alltid kommit till att åbevist är att steg är till Gojen så. Paul, allra bäst i ettne. Jo tack. Som läs. Ja. Hata Siras och annar av och säger han lastig Sven Järnån. Hinn är Archie Johansson. Han ständer ut i avvatten och nu och kör spelarna klarar. Här är som sagt, här är det olja gott väver, olja goar omstöver och man kan säga att det är tryggt runt om och hotellen här byggt var flera av hinn och London och nejsne. Så man mest är värdiga till att man är till en kapping. Inte bara en kvar kapping, vid det är till EM-enda spel 2016 i Kroatien.